Zadar där runt vatten och grejer. Vi åkte på. Vi hittade hem direkt. Vad sa du? Jag svär, jag hittade hem direkt. Du ser, man hittar såna konstiga grejer. Man vet inte ens om de här. Som du, då var det 100 gånger. Du visste inte att det fanns, va? Nej. Ah, monsterställ. Lorenz, han där dricker pivo, va? Ja, han hittar Sebis med kopsen. Han hittar varandra. Ja, vi hittar varandra, va? Nyckelspelarna i Örebro. De nyckelspelarna. Du bågar med det här stället, va? Jag sa till mig innan, du vet, jag försökte inte att jag skulle, du vet, köra några armhörningar. Ingen heads up, ingenting. Ingenting med det. Vet du, så nästan jag skulle kunna bågen vara ett halvår, utan problem. Ja, jo, ingen fara. Alltså, jag känner mig bra, är du med? Det kommer säkert bli, jag kommer säkert spela 1-2 år till, 100%. Men, du vet, jag är bara mentalt trött. Ja, sent efter. Så länge kroppen håller, jag kommer spela, men du vet... Vi var bra, Henok. Vi var bra, vi hade värsta tiki-takan alltså. Tills du blev trött. Ja. Men jag, Henok, jag har förståelse nu, du blev utbytt i 70. Varför blir du arg? Varför blir du arg? Kalla, jag har inte ätit frukost. Nej, Henok, det spelar ingen roll. Man ser grundkonditionen är inte där. Ja, den är inte heller där, absolut. Den är inte, alltså, Henok, men jag förstår nu, det där. Nu när fröjden byter ut i 70, jag vill bara att du går av. Ja. Och sen efter träningen du börjar springa istället. Jo. Du kan inte bli arg att du blir utbytt, för du orkar inte ens spela här på gården. Men vi var bra. Ja, men tills du blev trött. Ja, det är okej. Sen jag hade inget. Decimeringen. Nordi. Ja. Jag skulle säga... Hjärta. För det är det, han står, allt som ÖSK står för, det är våran kapi. Så... nej, det är en väldigt... schysst kille som tar hand om allihopa. Både utanför planen, men framförallt på planen också. Så att... Man är stolt att ha en sån kapten som Nordi. Och väldigt mycket erfarenhet av honom också. Som man delar med sig av. Mycket historier. Ja, det är så. Mycket. Man lär sig ett och annat. Ja, ja, det är direkt. För att ofta så är det ju... Det är mycket mindre i vissa matcher. Då när vi möter alltså, jämbördiga lag i storleksmässigt. Men när vi möter de här storlagen, då är det han på i gången ut. När vi går med domarna ut. Det börjar redan där, så att... Det är ju så, de får ju fördelar, så är det. Vilka har du bäst tugg med då? Vilka domare är liksom? Jag har faktiskt ganska bra med alla. Är Bojan eller? Ja, Bojan. Jag har mina... Är han bosnier, Bojan Pancic eller? Ja, han är någonting sånt. Jag vet inte riktigt vad han är. Men då kan han inte köra ditt tugg på bosniska, jo, då fattar han. Det gör jag ändå. Vi ska till någon nationalpark. Det ska bli intressant att se det. Det ska ju vara vattenfall och lite såna grejer. Så. Du får för känslor i kroppen när du är hemma så här. Ja, det är grymt alltså. Det är som man känner, man blir påminn om när man var liten, när man var hemma. Så att det är grymt, avkoppling och bara njuta. Det har varit kanon hittills. Både känslomässigt och upplevelsemässigt skulle jag säga. Hur ofta är du tillbaka i backen? Jag har inte varit på jättelänge. Jag tror det är det typ första gången på 15 år eller något. Så att det var... Förutom då när det var nere med SK? Ja, förutom den matchen. Men då var jag inte här. Då var det bara en match liksom. Och sen åka hem. Då är det som att man åker till Malmö på något sätt. Alltså det var inte upplevda på det sättet. Nu är det verkligen... Då är vi 5 dagar helt fritt och bara åka runt och uppleva. Så att... Nej, det är... grymt faktiskt. Här varnar de för grisar. De gör reklam för XXL. Det är som hemma. Var? Ja.
Det var en bra promenad faktiskt. Mycket uppåt, eller mycket uppför. Men alltså, vilken fantastisk miljö. Sjukt. Det är det här som är avkoppling. Kolla på det här, det är ett paradis alltså. Här, oh, där är fiskar. Jävlar. Äta god mat. Uppleva kultur. Jag har ju saknat det här Balkankulturen liksom. Det är någonting annat liksom. Så är det bara. Små bilder i huvudet av kriget som var. Men just ofta att man genom fönstret såg ut som att... När man kollade ut genom fönstret såg det ut som att det var som idag i Sverige ser man smällare liksom. Fast det var riktiga raketer och... Så har man ju bilder av hus som brinner och sådana här grejer liksom. När vi rymde så såg vi folk döda efter vägarna och sådär. Så att... Jag vet inte om det är verkligt eller... Jag har de bilderna i huvudet, så om det är verkligt eller inte verkligt... Ingen aning. Vi flyttade till Flen, till flyktingförläggning. Där började jag i skolan och sen flyttade vi till Eskilstuna. Då började jag omgående i en svensk klass liksom. Sen var jag inne liksom. Jag var ändå så pass liten så att det var... fortfarande lite formbar eller vad man ska säga på något sätt. Så att, vi har ju vårat hus kvar. Och sådär, så att jag kommer definitivt åka hit. Mycket. Men bo kommer jag inte att göra. Det är Sverige, Örebro. Där jag ser min framtid. Nu kommer grisarna in, eller? Vad har ni för grisar? Alltså hela den här vägen är det bara hajduksplittmålningar på varenda busskur. Det är en kultur där. Ja. Det gillar du eller vad? Ja, jag gillar det verkligen faktiskt. För vi är ändå alltså långt ifrån liksom. Även i Zadar där och dygn, alltså hajduk målningar överallt liksom. Det är en kultur där. Det alla håller på det här laget. Det är grymt det. Tycker jag. Men du, om man rör sig i Örebro så ser man mycket Eira Wallen, klistermärken och det sitter... Absolut. Eller? Många är det bra, men så är det faktiskt. Jag tycker att det är mer och mer folk som alltså i åldrarna typ mellan 22, här har du också en hajduk som jag missar. Men mer med de här 22, 35, 37 som håller på ÖSK än vad det var förut, tyckte jag. Eller tycker jag. Men jag tycker fortfarande att det finns några som är tappade. Som bor i Örebro, uppväxt i Örebro men håller på något annat lag. För mig är det sjukt. Jag tycker att det är sjukt. Har du någon bosnisk lag i följare eller? Nej. Jag har faktiskt inte det. Jag har egentligen inget lag så där som jag håller på, om jag ska vara ärlig. Har nästan aldrig haft. Jag har gillat så här typ Real Madrid, Milan när de hade alla juggar, Real Madrid när de hade många juggar. Du vet så liksom. Sen har jag alltid gillat Zlatans lag. Det var det enda lag som har spelat, de följer jag liksom. Mm. Förutom nu USA, det orkar jag inte med, men när jag spelar italienska, då kollar jag italienska jämt. När jag spelar i Frankrike, då kollar jag franska jämt. Alltså så. Jag har inte så... Men när du pratar om gamla juggar, jag tänker typ såhär Boban, ja, Boban, Savicevic och de här, ja. Davor Šuker, de här boysen. Majstore! Stava musika, stava ovo! Ne čujem ništa! Ne čujem ništa! Dobro vino! Znači to! Kontrola! Bravo! Testing! Ne treba, ne treba! Hvala vam puno! Tebi hvala! Våran roadtrip fortsätter. Det har varit fantastiskt hittills. Nya platser upptäcka hela tiden. Vi åker lite små vägar uppe på bergen och har havet nedanför oss hela tiden. Så kommer det små underbara paradisställen skulle jag säga. Ångrar du att du har byggt hus hemma? Kanske skulle ha byggt här? Nej. Örebro är ju hemma.
det vore nog inte dumt att köpa någonting här faktiskt. Har råd med det här? Om man är några. Det här är inget dumt förslag att ge till min svärfar. Ett år kvar, det går ut nu i november. Nej, det blir det nog inte. Det är inte sista. Inte för min del. Sen får vi se med skador och sånt. Men det blir det inte. Jag fortfarande tycker att fotboll är roligt som finns. Och jag tycker att jag presterar på en hög nivå. Kan bli bättre. Och jag känner att det utvecklas hela tiden. Så för mig, jag ser inget slut. Så länge jag tycker att det är roligt som finns. Då krigar vi på. Det blir mycket bättre. Det blir ett tryck från gamla läktaren också där för en sida som har varit fantastiskt. Alltså. Jag tycker att det är lite tråkigt bara att vi inte får den här. Att det, jag tycker att det är tråkigt att det är så alltså, resultatbaserat. Är du med hur jag tänker? Alltså, vi är ändå en stor stad tycker jag. Vi skulle kunna ha 10 000 varje match. Liksom. Det är inte ens... Alltså, förstår du? Örebro är ju ändå, man borde 150-160 000, så att, hade jag inte spelat, jag hade gått på varje match ändå. Det är samma sak, även om jag inte är världens största hockeyfan så går jag och kollar på hockey nästan varje match. Jag håller på Örebro hockey, även om jag inte tycker om hockey som sport. Men jag gillar Örebro hockey och jag är där nästan varje match med min svärfar. Ja, han går och kollar jämt. Vad tror du är framgångsfaktorn för att få publiken att börja växa igen då? Det är ju att spela bra, det är ju så det är bara. Och jag tycker att det är tråkigt att det är så. Istället för att vi ska... Jag tror stämningen, det vi pratar om nu och kulturen, liksom, om den börjar växa ännu mer. Det är det jag menar, och det är där jag tycker att det har blivit en förändring det här med, som jag sa, det här lite äldre gardet, om man ska säga, inte alltså, i min ålder. Där någonstans, där tycker jag att du har fått en jäkla skjuts där på gamla läktaren där det har hänt någonting. Jag tycker det är grymt alltså. Så att det är bara att fortsätta på den instrumenten. Samma, bortaföljarna är mycket bättre än vad det varit någonsin tycker jag. Det är fantastiskt liksom. Att det finns så mycket passionerat folk. Det är ju något med de som gnäller och ändå är på plats och som ändå är så, de älskar så lever. Det gillar man ju liksom. Jag älskar sådana, alltså jag älskar sånt. Det där menar jag också, jag gnäller. Jag är förbannad efter förlusten, vi spelar dåligt. Jag är arg på mig själv, jag är arg på mina lagkamrater, jag är arg på tränare. Trogna men gnälliga, det gillar jag. Det är det som är fotboll för mig. Alltså, du ser ju här exempel. Kolla här. I varje grej liksom. Mm. Så är det Hajduk som gäller. Och nu kommer vi bort från vårat samtal där, men jag är ju så också att jag gnäller, jag är förbannad, jag skriker och jag vill sluta med fotboll efter varje förlust, men sen så vaknar man kanske inte dagen efter, men två dagar efter, då är man där igen och går och gör sitt jobb och återigen älskar man klubben, fast man hatar den också vissa stunder. Det är så det är. Så att, man lever med den. Man lever. Jag är ju lika mycket, alltså, även fast jag spelar så är jag är en supporter liksom. Det är så jag är. Och då blir jag är ju lika förbannad som folk är på läktarna även när vi förlorar. Så att, det är lite mer... Jag tycker att det har blivit mycket, mycket bättre att vi har fått mer hängivna fans. Eller ÖSK har fått mer hängivna fans. Men jag tycker att de här som säger att de håller på Örebro, men nej, de förlorar, så det är tråkigt att gå och kolla på. Men går du dit match efter match efter match, får vi 10 000 på läktarna match efter match efter match, då jävlar kommer vi ha pengar om ett par år och kunna värva riktigt bra spelare. Då kommer ÖSK vara en riktigt bra klubb. Det är så det funkar. Då kommer det mycket folk, då får vi mer sponsorer, mer pengar in i klubben, bättre spelare. Det går hand i hand. Ska vi ringa Simon Amin? Han är ju split. Okej. Okay. Ja, faktiskt. Ska ringa honom och se vad han håller hus. Han har haft en fin utväxling i slutet. Ja. Mycket fin, ja. Om jag ska vara ärlig. Nu är vi lite fula som kör roadtrip och pratar i telefon. Ja, riktigt fult gjort. Men... Vad ska man göra liksom? Vad är du eller? Ska vi träffa Simon och Emil?
Han och hans vänner bor här någonstans. Där har du Simon och min. Nu är vi split. Träffar Simon och hans vänner. Ska gå och äta. Vi skjuter in lite energi i deras gäng. Jajamän. De är missnöjda med vädret. De är missnöjda med vädret. Då kommer Bosnien och styr upp. Jajamän. Jajamän. Vi åkte den här, du vet, gamla vägen, Bergsvägen. 6-7 mil därifrån va? Ja, vi åkte den här gamla, du vet, Bergsvägen. Det var så jävla fint alltså. Ja, exakt. Det finns där ett nice ställe också. Mellan Split och Zandar här. Vad fan heter det? Det nära Chibinik, det heter... Vi åkte förbi massa ställen. Det är skitfint alltså. Voilà, jag var där och kollade en bröllopsplats. Det var också bort där. Det var skitfint, hela vägen där. Det kom såna här by efter by som var hur fina som helst alltså. Vi var för arga i morse, jag och Väle. Vi hittade ingen frukost någonstans till hela Zadar, man. Vi åkte 40 ställen. Bro, de har inte såna där breakfast-grejer. Det var därför jag sa att det går till det där... den där stora mataffären. Där har de djuriga alternativ, du vet. Ja, vi åkte dit faktiskt och köpte såna här, du vet... Sådana här bröd med korv, vi köpte burek och sånt. Ja, dunder. Ja, faktiskt. Sprider glädje på sitt sätt. Och vid domus hörs gitarr, musik och sång. Örebro. Mycket mer än bara kex, fabrik och sång. Efter otroligt många fina tal, mycket tårar, så tänkte jag att typ det är dags att festa, va? Eller? Det är inte så Balkan i det här, det är mycket svenskar och blandning, och vilket jag tycker är fantastiskt. Men jag tror det är mer svenskt än Balkan, så vi provar. Så får vi se om... men nu vill jag inte att någon sitter ner, för nu börjar festa, eller? Eller? Så ja. Vad heter du? Vad gör du? Vad kommer ord ifrån?